Hej allesammans och välkomna tillbaka till den minikalendern ifrån The Body Shop. Det här är storlek nummer 3, storlek nummer 1 och 2 är redan uppe på kanalen. Jag hoppas att ni har kikat på den eller är på väg dit efter den här. Det här är den billigaste kalendern och den kostar, om jag inte missminner mig, strax över 500 kronor. Mellan 500 och 600 kronor och värdet är det dubbla ungefär. Så här ser den ut och till skillnad från de andra Body Shop kalendrarna så är det såna här små luckor, en mer traditionell adventskalender snarare än de här små lådorna som finns i de andra två storlekarna. Den här lämpar sig bäst till dem som är kanske lite yngre eller som vill testa mycket mini-sizes ifrån Body Shop. Jag har inte öppnat den här än, men jag har öppnat alla Body Shops kalendrar så många år att jag kan säga att det här är oftast lite mindre storlekar men fortfarande väldigt, väldigt bra värde. Så himla roligt, det brukar också vara en och annan full size om jag inte missminner mig. Så jag hoppas ni är taggade på den här. Jag vill bara säga det som jag sagt i de andra videorna, att om ni vill vinna en stor Body Shop kalender, alltså den största som kostar närmare 1500 kronor, så allt ni behöver göra är att kommentera på den här och de andra två videorna, så kommer jag att dra en vinnare ungefär i början av november så att ni hinner få hem den lagom tills 1 december. Och det är bara att kommentera på de här videorna, kommentera away så vi får lite spread på den här videon. Jag hoppas att ni är taggade. En annan grej är också att jag har lämnat en reklamlänk här nere till alla Body Shop kalendrar. Jag har också länkat de andra Body Shop kalendrarna och spellistan med alla adventskalendrarna jag kommer öppna det här året. Det kommer komma löpande hela vägen till jul. Och jag ber er att om ni beställer en kalender, glöm inte bort att använda min reklamlänk. Det stöttar mig, det stöttar kanalen. Det gör att vi kan öppna sjukt många fler kalendrar. Om de här videorna går bra, då ser jag ingen anledning till att vi inte ska öppna alla skönhetsrelaterade kalendrar på marknaden. Så jag hoppas ni är taggade. Som sagt, vi kör igång direkt. Så här ser den alltså ut när den är utvecklad. Väldigt fin, jag älskar det lila. Den är fint målad, alltså de är så vackra det här året. Jag kan inte beskriva hur fina de är. Så jag kommer att öppna dem och sen kommer jag trycka in produkten igen på sitt ställe om det går. För att jag, jag vill veta vart de är helt enkelt så att jag kan plocka ut dem sen som jag inte riktigt vill ha och sådär. Men nu pratar vi inte mer utan nu, eller vi ska prata mycket mer, men nu pratar vi inte mer om det utan nu börjar vi öppna den. Ettan är här. Så de här kalendrarna är helt enkelt såna här som man får sticka in ett finger i och öppna luckan. Och det är det här jag tror att jag inte kommer klara av med mina naglar. Så jag tar något annat här, jag tar kanske en borste eller något kanske. Som jag har framför mig. Och ser om jag kan bända upp lite luckor. Okej! Första är en handkräm i en utav juldofterna. Det här är en utav juldofterna som heter Juicy Pear. Och det här är handkrämen och oh my, oh my. Jag kan säga det att juldofterna luktar fantastiskt i år. De säljs inte separat i butik än men de kommer att göra det. Handkrämen, Juicy Pear är typ väldigt mycket päron, luktar lite päronsplitt, men väldigt, väldigt fräscht. Så den här super, super taggad. Jag kan se ifall jag kan ens stoppa tillbaka dem utan att de ramlar ut igen. Men vi får se. Super, super kul att få det i första, speciellt eftersom det är ny doft. Vad har vi sen då? Det var nummer 1, obviously. Sen ska vi ha nummer 2. Och så långt kan jag räkna, det vet jag. 9, 15, 10, 2. Här nere är 2. Nu ska vi se här. Så jag bryter den här på rätt ställe. Det är lite svårt att se. Nu ska vi se här. Men gud, vart bryter jag? Nu ska vi se, jag kanske får. Nej men, här trodde jag att det är liksom som en liten inbuktning här. Det här var svårare än. Nej. Men snälla. Samarbeta då. Ska den här kalendern inte samarbeta? Då blir jag ledsen. Jag sticker in en liten pensel här helt enkelt. En av mina favoritdofter ifrån Body Shops ordinarie sortiment. Jag ska se om jag kan få ut de här. Det här är det negativa då med en sån här kalender. Det här är grapefruit. Det här är en body lotion i en mini size. De kostar 40 kronor vanligtvis. Handkrämen kostar 50 vanligtvis. Riktigt, riktigt nice. Lotion, alltså jag älskar ju att smörja in mig. Det är livets största lycka för mig. I love it. Mycket exalterad. Jag kommer ha så mycket grejer att smörja mig med. Det var nummer 2. Trean är här uppe. Inte sminka kartongen. Jag behöver den vassa sidan. Vad har vi då här uppe? En bath bomb är det. Gud, ska hela den här kalendern bråka med mig? Det här är en jordgubbsbadbomb som luktar som en himmel. Alltså, wow. Älskar badbomberna från Body Shop. Jag pratat om det tidigare. Det är några av mina, de luktar så fantastiskt gott.
älskar det. Min femåriga systerdotter kommer få de här. Hon älskar dem mer än livet, skulle jag säga. Nummer 4. Den är här. Ska vi se. Oh, en till utav juldofterna. Right out of the gate. Det är en liten duschgel i doften Warm Vanilla. Och det här är en utav juldofterna. Och för er som var med förra året så vet ni att Vanilla Marshmallow var en grej förra året. Och det här doftar exakt likadant. Så jävla gott. Riktigt söt vanilj. Älskar det. Vi sålde sjuka mängder Vanilla Marshmallow i julas, och jag köpte säkert bara 1 miljon saker från den linen, och de är snart slut, så jag är mycket mycket glad att de har tagit tillbaka en väldigt väldigt liknande doft. Nu ska vi se, nummer 5. Den är här, där ska jag bryta den tror jag. Det är, jag behöver inte ens plocka ut den tror jag tror att ni ser utan att jag plockar ut den, för den kommer bli svår att ploppa in igen, men gud. Det är en nagelfil i julnagelfilen. Super nice, det är en kul fyllig grej tycker jag. Det är en sån sak som många använder. Vi springer vidare så att vi kommer igenom de här någon gång. Jag har ju som sagt, det här är tredje jag öppnar idag då. Det här är, det här är nummer 6, var det så? Ja, och det här är en body butter i Juicy Pear. Alltså den luktar så jävla magiskt, den här doften. Det var ju samma som vi fick i handkrämen då. Fantastiskt, luktar typ lite päronsplitt. It's amazing. I love it so, so much. Nummer 7, where you at? Här är 7:an. Nu ska vi se. Jag kan sticka in ett finger eller? Nej. Oj, här är något som har ramlat ut från den övre. Upsi. Jag tror att det här är från nummer 23. Jag ska se om jag kan ploppa upp den igen och prata om den sen. Nej, det kunde jag inte. Då vet jag att den är på vift helt enkelt. Men gud. Nu ska jag få ut den här. Det här är då det negativa med att den här står här. Ni kommer ju öppna den liggande, så jag tror jag får lägga ner den för att få ut den härifrån. Eller? Whoop! Så kan man också göra. Det här är ett läppbalsam i pink grapefruit. Älskar läppbalsamen från Body Shop. De är super super härliga. Åh, älskar det här. De har bytt etiketterna nu till jul. Och jag vet inte riktigt om det är juletiketterna eller om det är... jag vet inte om det är juletiketterna eller om det är någonting permanent som helt enkelt bara inte har kommit i de lösa produkterna än. Så kan det vara. 8:an är här uppe. Nu ska vi se. Det här var svårare än jag trodde. Men någonting som ni också vet om ni har tittat på min kanal i flera år och öppnat kalendrar är att det är i alla fall bra kvalitet på den här kartongen. Så att det, den spricker liksom inte hela vägen när man öppnar dem. Det gör en del kalendrar. Hostkicks. Just saying. Här är det en liten skrubb i doften coconut. Nu ska vi se, jag kommer få lägga den här ner varje gång jag ska ta ut någonting tror jag. Det här är i alla fall en skrubb i doften coconut. Men gud, hur ska jag få ut den här? Vad är tanken liksom? Body Shop! Vad fan? Don't be mad. Jag vet inte hur jag ska få ut den här. Jag får ta en pensel till det. Eller? Men gud. Det hjälper ju inte att ha klor som är... Men gud, jag kan inte få ut den där. Inte utan att ta sönder den. Alltså jag rent inte. Det är en skrubb ifrån Body Shop. En minisize. 60 kronor kostar den. Sagt det förut, jag säger det igen. Kokos är inte min favoritdoft, men skrubben i sig är helt fantastisk. I like it. 8, vad det är. Vad är det sen då? 9 då, givetvis. Och den är här borta. Nu ska vi se om jag kan muppla upp den. Där har vi en tvål. Och det här är Shea hårdtvålen. Nu ska vi se om vi kan få ut den då. Ska jag få ut något ur den här kalendern eller ska jag skita i det helt? Det här är en hårdtvål i min favoritdoft Shea. Jag tänkte att jag skulle visa er om jag sträcker mig fram lite här framför mig. Så har jag en Shea hårdtvål här. Och den här använder jag inte bara till att tvätta mina borstar, vilket är amazing, utan också till att göra soap brows. Så den är riktigt nice för det. Shea är en av mina favoritdofter också. Så det är jättekul att den är med. Den kommer användas mycket, mycket snart. Eller nej, jag öppnade faktiskt en ny typ förra veckan. Så inte mycket snart. Men den kommer att användas här. Nu ska vi se här. Nummer 10. En liten duschgel i doften ros. Det är en väldigt, väldigt populär doft. Men det är inte min personliga favoritdoft. Jag gillar som sagt Shean.
Och så, jättehärligt. Duschgelarna är fantastiskt, de här går att återfylla. Det borde ni göra, spara de små förpackningarna när ni reser och helt enkelt fyll på dem när ni åker nästa gång. Vad har vi sen då? 11, den är här nere. Nu ska vi se. Ni får ju se när jag strugglar lite då. 11 är i alla fall här nere. Och det är en badbomb i den nya doften då. Oj, jag la den på marken lite. Sen ska jag bara böja mig ner bland allt mitt skräp som jag lever i. Det här är Vanilla Delight. Åh, alltså vanilj och sött. Det här är drömmen. Det här är drömmen, hörni. Så den här kommer jag givetvis alltid att använda. Älskar de här badbomberna. De är helt fantastiska. De kostar 25 kronor styck. Jag antar att juldoften också kommer göra det. 12, det har vi här uppe. Ska vi se. Där har vi en liten, jag kan visa istället för att plocka upp den. Där har vi en liten jordgubbsschampo. Väldigt, väldigt, väldigt kul. Nu är jag set for life, om ni har sett mina andra videor. I like it. Vad var det då? 12 sa vi. 13 är det dags för. 13 reasons why, jag tänkte säga. 13, den har vi här nere på botten. Och nästa lucka är matchande med shampoo. Det är jordgubbsbalsamet. Super, super kul. Bra att de gör både shampoo och balsam så att man faktiskt kan testa ut dem. Alltså som de är tänkt att användas liksom. Riktigt, riktigt nice. 13 var det det. Ja, 14 ser jag inte. Jo, här är det. Nu ska vi se. Men, vi får liksom... Det är lite och mycket våld ibland. Där nere är det en liten mango handkräm som jag älskar. Jag tog faktiskt slut på min handkräm. Jag pratade om det lite i förra faktiskt. Alltså i den mellanstora kalendern att min handkräm tog precis slut. Så jag kommer absolut att lägga en av mina nya handkrämer, antagligen någon av juldofterna dock, i min handväska. För att jag älskar Body Shop handkrämen och har gjort långt innan jag jobbade på Body Shop. 14 var alltså det. Vi ska ha nummer 15. Den gömmer sig här nere. Och det är en ganska stor lucka. Ah, det är ett par såna här handskar, tvätthandskar. Alltså bath gloves, de är väldigt, väldigt populära. Ingenting som jag egentligen använder, jag gillar de här små flowersarna, lillis, bath lillisarna liksom, som man kan skumma med bättre. Faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men de är nice. 15, 16 har vi här uppe. Vi får se vad det gör med sig i den. Oj, nu gick. Oh! Ett till läppbalsam gömmer sig här i. Nu ska vi se. Det här är doften mango, ett läppbalsam. Älskar dessa. De här är så himla bra. De luktar gott, de smakar gott. Alltså inte sådär äckligt liksom. Och fantastiska på läpparna utan att torka ut dem över tid. Vilket I like. 16 var det. Här är det 17 nu. En ganska stor en. Nu ska vi se. Ah, där var en sån bath lily som jag pratade om att såna här gillar jag att använda snarare än skrubbhandskarna. Amazing. Kul att de var röd. 17 var det, 18 är här borta. Den här kalendern ser så mycket mer ratchet ut än den här stora. Där i är en liten shower cream i coconut, den kommer jag inte att använda. Nu ska vi se om ni ser något. För att coconut är ju inte min favoritdoft, men det är en fantastisk shower cream. Den är lite tjockare, lite mer... lite återfuktande nästan, skulle jag vilja påstå. Riktigt, riktigt härlig. En shower gel sen då. 19 har vi här nere. Nu ska vi se. Jag kan. Där har vi en White Mist Body Lotion. Så himla roligt att de tar med lite av parfym. Åh, jag la den här på marken också, hörni. Men så himla roligt att de tar med de här från parfymlinjerna liksom. För de är så himla underskattade tycker jag. Alla älskar de vanliga dofterna men de glömmer bort lite parfymlinesen. Och de har ju både lotions och shower gels och så. Så det är ju roligt. Då kan man finna lite ny parfymfavorit liksom. Sen då, nummer 20 har vi. En till liten badbomb har vi i den. Och det är ingen mindre än mango. Det är ju en av mina favoritdofter. Alltså... på bath bombs, den är, det luktar så mycket, så fantastiskt gott. Alltså älskar. So good, älskar att de skickar med det. 21, då är det alltså 5 stycken kvar nu. Där har vi ett litet läppbalsam till och det är i jordgubbsdoften ser det ut som kanske. Är det det? Jag ska se. Ja, jordgubbsdoften, strawberry, samma princip. Torkar inte ut, luktar jättegott, fantastiskt att använda. Jag gillar sån här i en liten pot liksom. 22.
Där har vi en hårdtvål till. Och det är mangodoften på hårdtvål. Så jag hoppas att ni ser den där, jag plockar inte ut den igen. Ni såg ju Shein tidigare. Också fantastisk, gillar super mycket. 23. Det är ju då den här jäveln som har varit på vift i några luckor. Så den kan jag ju dra ut här då. Det här är alltså en coconut handcream. Handkrämerna, fantastiska. Kokos, inte min favorit, men riktigt bra. Undrar om jag öppnar den här luckan, om jag kan poppa in den då på sin plats liksom. Vi ska se om jag klarar det. Jag kan inte göra så mycket med såna här naglar som ni kanske förstått. Nu ska vi se här om jag kan poppa in han på sitt hem. 24, nu är det två luckor kvar. 24. Och herregud. Där har vi min favorite, en liten body butter i Shea. Älskar bodybutterna, speciellt Shea, det är min favoritdoft, favoritkonsistens. Alla bra saker, I love it. Och sist nu då är det nummer 25. Och den är någon annanstans. Men gud, nummer 25, var är du? 5, det känns ju som att jag öppnat hela. Jag har ju öppnat 25 redan. Nej. Det kanske bara var 24 i den här då. Ja, det var faktiskt bara 24 luckor i den här. Så vi är klara. Riktigt roligt om man gillar handkrämerna, badbomberna, tvålarna, läppbalsamen. Mycket, mycket poppis bland ungarna. Verkligen en kalender som många tweens eller ungar liksom kommer tycka om. Jag menar inte att en vuxen inte kan uppskatta det. Jag älskar det här. Men det gäller ju att man får tänka lite vad man gillar att använda. Men den här är absolut, absolut kanonbra. Så himla glad över det. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera här innan ni går. Så att ni får se fler adventskalendrar. Använd gärna min reklamlänk. Då blir jag jätteglad. Kika in de andra Bodyshop-videorna när ni ändå är igång och bestämmer er vilken ni vill ha. Glöm inte bort att lämna en kommentar också. Så att ni tävlar om den stora kalendern. Det vore en nöje att få tävla ut den åt er. Och som sagt, om vi når 100 000 på den första videon, alltså den stora kalendern, så kommer jag att tävla ut två stora kalendrar. Så jag hoppas att ni är taggade på det. Ha en jättebra dag nu och sen syns vi igen i min nästa video.